4138 lösföljande ekvationer och kontrollera dina svar. Så börjar vi med A. Då har vi 0,075 x är lika med 24. Dividerar vi båda led med 0,075, därför det är en multiplikation. Så dividerar vi. Motsatsen till multiplikation är division. Så har vi, ja, om vi multiplicerar det med 1000, så har vi 24 000, dividerat med 75. Ni kan förenkla den eller ni kan använda min räknare. Här är min räknare då. 24 000 dividerat med 75. 320. Varför man har multiplicerat det med 1000 här och här? Därför det här är ett tusendel. Så för att omvandla den till heltal, det är lättare att räkna den med heltal ju. Så till exempel om ni vill omvandla den 24 000, dividera mina 5 först. Utan mina räknare till exempel. Så har ni 4 där. Och sen har ni 4. 4800. Nej, 800 bara. Och det vet ni att det är 75 dividerat med 5 blir det 25. Så får ni dividerat med 5 igen. Så får ni 48, 45 är 9. Och det har vi 30 där. Så har vi 6, 960. Och 960 dividerat med 3. Därför att 75 kan man faktorisera med 5 gånger 5. Och sen 3. Då blir det 75. Så om jag dividerar den så har jag 320. Så det gick ju utan min räknare. Det är viktigt också att ni kan göra det. Ska vi titta på B. 2x dividerat med 5 är lika med 10. Så har ni 5 där och det är division så måste vi multiplicera. Så har vi 2x är lika med 50. Den här blir 1. Om ni vill se den, det skulle se ut så här. 10x dividerat med 5 är lika med 50. Så därför att det blev 2x bara. Och sen dividerar vi med 2. Därför det var multiplikation, motsatsen och det är division. Och det är 25. C. Vi skulle ju kontrollera vårt svar också. Så 25. Ja, vi kan kontrollera svaret i B. Så har vi 2, multiplicerar med 25, dividerat med 5. Är lika med 10. Det här är 50, dividerat med 5 är 10. Så det gick bra. Vi tittar på sin då. 3x. Dividerat med 5. Så 3 med 3 är lika med 21. När ni räknar en ekvation med många termer så börjar hela tiden med positiv och negativ. Alltså plus och minus. Just nu vi har negativ 3 där. Motsatsen är positiv 3. Så det här är 0 redan direkt. Så får ni 3x är lika med 5. Är lika med 24. Som ni ser här, vi har som vi hade i B, alltså 2x dividerat med 5, men den här är 3x dividerat med 5. Så vi gör exakt likadant. Om det placerar med 5 så har vi 15, x dividerat med 5 är lika med, då blir det 20 plus 100, 120. Så, och det här är 3x nu. Så har vi 3x är lika med 120. Dividerar vi med 3, dividerar med 3, så fick vi x är lika med 40. Räknar vi om det är sant, så har vi 3x, 3 multiplicerar med 40, så 3 med 5 är lika med
minus 3, förlåt. Det var minus 3 där också. Minus 3 är lika med 21. Så vet vi att den här är 8. 40 dividerat med 5 är 8, så 3 gånger 8 är 24. Så 3 med 3 är lika med 21. Då hade vi gjort rätt då. Ska göra D med annan penna, därför det är lite tajt här nu. D. Så har vi x dividerat med 2. Och därmed en fjärdedel är lika med 3 fjärdedelar. När ni har så, det finns två sätt ni kan göra. En är att ni omvandlar den till decimaler, så den här är 0,5x addera med 0,25 är lika med 0,75. Det är den som ni kan göra där. Då har vi subtraherat båda led med 0,25. Så har vi 0,5x är lika med 0,5. Så dividerar vi båda led med 0,5 och 0,5. Så har vi x är lika med 1. När täljaren och nämnaren är lika, x är lika med 1. Vi skulle kunna få bort den här bara då, den här delen. Så. Så löser vi på annat sätt. Det här är d. D fortfarande. Så har vi x dividerat med 2. Och därmed en fjärdedel är lika med 3 fjärdedelar. Den som är begränsad med den här första metoden som jag gjorde är att när det är en tredjedel eller två tredjedelar eller en sjättedel eller, ja, fem sjättedel. Det är jättesvårt, därför de är inte exakta. Det går bra som det här just nu. Men om de är inte exakta, så den bästa du kan göra är du ska leta efter gemensamma nämnaren på alla dessa. Så jag vet att 2 går till 4 och du har 4 som är gemensam nämnaren. Så multiplicerar jag alla termer, så har jag 4x dividerat med 2, och därmed 4 dividerat med 4 är lika med 12. Alltså 3 multiplicerat med 4 är 12 dividerat med 4. Så har jag 2x och därmed 1 är lika med 3. Så tar jag båda led med 1. Så får jag 2x är lika med 2. Dividera med 2, dividera med 2. Så har jag x är lika med 1. Så har jag, om jag använder här nu då, en halv plus en fjärdedel är lika med 3 fjärdedelar. Det måste vara rätt.